Centijevic avslutar. Bra räddning ifrån. Söker Örtenvall, lägger ut på kant och avslutet. Bollen av Underred igen och Strömberg. Och så är det Mattia. Så styr spelet Örtenvall. Örtenvall. En bra räddning ifrån Spikic. Underred försöker lägga in på linjen. Ingen åtgärd ifrån Ronald Par. Och Spikic slänger den där i håll så tittas på igen. Spikic tittar och tittar och tittar och slänger den där avslutet stenhårt. Precis. Bra. Och en fin räddning Spik 0 här i den andra halvleken. Och här kommer kanske först. Och en fin räddningsspik. Örtenvall, Blomgren, aggressivt försvarsspel ifrån AIK. Blomgren avslutar rätt i magen på Spikic som slänger bollen till 22-23 och målvakten, han gör sitt andra mål i matchen. Mattias Spikic. Och nu lyfter snart taket i Solnahallen för AIK är på väg. 7 minuter och 30 sekunder. Och det kommer de inte göra. Under är de. Och avslut.